Hallå bloggen, tänkte göra ett kort inlägg. Just nu befinner jag mig nere i Uddevalla på semester hos min vän Jessica och hennes familj. Och det är hur underbart skönt som helst. Och den svenska sommaren visar sig verkligen från sin allra bästa sida idag. Solen värmer så himla gött och det är en underbart fin dag. Och det kommer bättre bli. Just nu står jag nere i centrala Uddevalla här och kanalen eller ån flyter genom här. Jag vet inte vad den heter, men det lovar jag att ta reda på. Som sagt var en väldigt fin dag är det och det känns hur skönt som helst att ha semester och speciellt när man får komma ner till en sån här fin stad som Uddevalla är. Det är en stad som inbjuder till väldigt mycket, både kulturellt och historia, att se och upptäcka. Igår var jag inne på Bohusläns museum en kort sväng och kollade runt lite och det är något som jag tycker är väldigt intressant. Strandpromenaden är väldigt trevlig och fin att promenera och Gustavsberg är ett väldigt fint område att komma ner till och sommartid. Sitta ner vid snäckan, det är kaféet och dricka en kopp kaffe, det är också riktigt gott. Sen har vi väl inte gjort så mycket, mest njutit av sommaren och jag har väl lite småplaner när jag kommer hem sen till Kristinehamn och Värmland vad jag ska göra och det får vi ta då det. Ikväll, 16 juli som det är, ska vi åka till Laneloge. Det blir första gången för mig. Det är en dansfestival hela veckan. Och ikväll så är det inga mindre än Stripler som står på scen. Och alltså är bara still going strong. 52 år har de hållit på och musicerat. Så det ska bli kul. Men ha det så gott tills vi ses och hörs nästa gång. Tänkte avsluta med att filma lite här hur det ser ut. Och hur vackert och fint det är här i Uddevalla. Jag håller med mamma att det är fint här nere i Uddevalla och fortsätt njut av den svenska sommaren och njut av sol och bad för det tänker jag att göra. Och fortsätt gärna att besök och läs min blogg och även min hemsida. Jag lovar att jag kommer försöka att uppdatera bloggen så gott jag orkar och hinner och när det är så här soliga och fina dagar då vill man ju hellre vara utomhus och då vill man ut och fotografera. Ta det försiktigt och njut av sommaren. Hej då!